Vi har 6-1 till hemmalaget. Återigen för tredje gången hittills i rad nummer 10, Linnea Lindberg. Thank you.
deras första 2 minuter till deras nummer 10 i hemmalaget Linnea Lindsson.
ring 11-5 av årets nummer 7, Emilia Andersson. Det är kul att man är vältränad och kompis. Båda valet för varandra. Femte målet för nummer 10, Linnea Limpe. Stora på. Första målet för nummer 11, Gabriella Lindfeldt.
13, Madeleine Egerud. Madeleine sponsras av Vänta. Hanna Vandås.